övertygat mig idag. Varför vinner man matchen tycker du? Det är väldigt mycket som fungerar. Jag har man en spelare som Mikael Hansen i laget som gör sådana här mål, då kan man ju skatta sig lycklig. Mycket bra med Danmark tycker jag. Mycket bra. Tack Danmark för uppvisningen. Tack även Serbien, men det är en match som vi kommer minnas om efter den här killen. Det är han som skapar rubriker i de danska tidningarna imorgon. En lagseger också ska vi säga, men Mikael Hansen är beslutsfilmen från Malmö den här kvällen som alltså besegrar Serbien i den filmen.